Lasse. Förlust mot Modo, finalen, semifinalen med 0-1. Vad är dina tankar om matchen? Spontant en jämn match. Vi studsar med dem, inte med oss. De tar vara på sitt 5-3, vi gör det inte. Kan man säga då, man ska vara lite grov. Men ja, det kan studsa hur som helst tycker jag. Det kan, två bra mål att det ska jag säga. Våra mål att göra en kanonmatch, men ändå då blir det hans kanske. Det är just det studsar fel liksom, på något sätt och de vinner på det. Det kändes lite grann som att ingen av spelarna riktigt ville gå in på mål, utan det var mycket skott utifrån och man saknar det där böket framför målet som man har blivit van att se er spela. Ja, i och för sig var det nog tänkt så att vi skulle gå in på mycket på mål, lägga mycket böcker på mål och vara tryck på mål och vara aggressiva. Så pratar det alltid och så är det denna matchen. Sen vad det som gör det är svårt att säga direkt efteråt att analysera. Man ska gärna vilja se det igen nästan för att se vad det var egentligen då som inte satt riktigt. Spontant i matchens gång tycker vi att vi är med. Och vi känner att det här kan vi vinna. Vi känner att vi är med. Hela vägen egentligen. Alltså det är ju... Men vi får inte riktigt den här vassa chansen kanske. Och då mot just de här täta matchbeskanden måste vara en start in för att man ska vinna då. Nu hade vi inte det med oss idag. Ja. Hur kommer ni ladda om nu inför morgondagen? Ja, vi sa det direkt. Det är vi, så här, vi har ju två vägar på nu egentligen. Antingen så biter vi ihop och tar det här som ett händelse till morgon. Då kommer man vinna sista matchen. Det är ändå väldigt bra. Så, vi har gjort en väldigt bra säsong. Vi kommer summera den. Även om det är jobbigt just nu så kommer ändå, när vi sätter oss någon gång och summerar det på, så har vi gjort en fantastisk säsong. Och vi vill givetvis vinna sista matchen. Och det var vi ganska eniga om i omklädningen direkt efter matchen. Det är klart att vi är deppigt där inne nu. Men vi ska göra allt vi kan på en gång. Det är det viktiga som vi känner just nu. Om du får välja motståndare inför morgondagen då, Färjestad eller HV, vilka hade du helst velat möta? Nej, det spelar ingen roll just nu. Vi har haft ganska tajta matcher. HV har alltid tajta matcher, mycket känslor. Och Färjestad känner vi kanske inte så väl. Vi har mött många gånger i år. Det är huvudet som stucket tycker jag. Det är lagarna nu, vi är inte de lagarna vi mötte i serien ändå. Så liksom det blir helt nya matcher. Det är två givetvis riktigt bra lag. Och vi ska vinna mot dem. Ni fick ju ner Kolberg och Rydahl från A-laget. Hur tycker du deras prestation har varit idag om man ser till? Jag tycker att de går in och jobbar stenhårt och gör allt de kan. Det är lätt att tycka att det är de som ska gå in och avgöra alltihopa. Men de är en del av laget. De gör precis det vi har sagt åt dem. Eller sagt åt dem. Det var det vi har hoppats att de ska göra. Och bidra med till laget. Det är energi och glädje. Och de har varit duktiga i omklädningsrum. Och det gör de. Och det, de ska aldrig låta för det. Efter en lång säsong så säger de också. Så kommer de ändå ner och vill bidra. Och det är det viktigaste för oss ledare i alla fall. Inga förändringar imorgon. Jag såg att Alexander Pettersson inte var med idag. Ja, just det. Vi får ju se hur killarna mår nu efter matchen här. Om alla är hela och friska. Och, ja, det är lite tidigt nu också. Det är ingen sånt här som vi tänker på direkt nu i alla fall. Vi gör så imorgon. Men vi får se. Vi kan ställa upp det. Då ser vi till att komma hem. Laget, så. Ja, men det är gott. Då kommer ni komma hem till Göteborg med medalj då. Vi hoppas på det. Härligt. Lycka till. Tack så mycket.